Vilka personer är era föräldrars frikort? Då har min mamma svarat på det här. Det har hon faktiskt. Ja. Jonathan, jag får se. Hon som var med i Wicked Game musikvideon. Toppmodellen. Ja. Helena Christensen. Det är hon jag tänker på. Monica Bellucci. Monica Bellucci. Vem är det? Jennifer Aniston. Jo, det tänkte skriva. Jag har hört det här Mr. Big. Det är rätt svar. Lena Philipsson. Det är korrekt. Jens Lafidus. Va? Han är dansk. Nash Mikkelsen. Ja, frikortet är ju var kass. Hon hatar danska. Hon säger att hon inte hör vad de säger. Så jag vet inte hur det hade gått. Dragomir. Hon älskar Daniel Craig. Det här är hennes riktiga frikort. Du kan fråga henne det. Åh, jag älskar att du skrev det. Och jag älskar också att det är rätt. När är era föräldrar födda?